Hej och hjärtligt välkomna ner i hemmabiorummet. Det får man inte säga. TV-rummet i källaren som har en stor TV och lite Dolby Atmos. Och idag så ska jag prata om min TV som var min största förhoppning som blev min största besvikelse. Och här har vi den då. Philips OLED 806 77 härliga tum. Och anledningen att jag valde Philips OLED, det beror på att jag ville ha en OLED-TV, inte helt oväntat, för den härliga svärtan. Philips för att jag vill ha Ambilight. Passar jättebra här nere. Och den här TVn, den fanns inte när jag började leta efter den. För det jag ville ha var en 77-tums TV med 4-sidig Ambilight och HDMI 2.1. Det var de kraven jag hade. Och jag la väl ett sånt filter på prisjakt typ 2019. Så här, 2020. Och sen då årsmodell 2021. När den lanserades. Då hade den just det. 4-sidig Ambilight som jag har saknat så himla mycket. Faktum är att jag hade den första 4-sidig Ambilighten från Philips. Och gjorde en video om den. Och det är den största video med flest tittare som jag har haft på min kanal. Det var den första också då. Och sen så la de ner den. Så jag var ju glad i hågen här. Problemet var ju priset. 54 000. Ganska mycket pengar för en TV. Men så var det Black Friday och det visade sig då att Elgiganten sålde den för 32 000 kronor. Så det var ju bara att slå till. Det var ganska många som gjorde det. De sålde nog ganska många fler för att datumet, leveransen bara ökar och ökar och ökar. Så jag fick den någon gång i februari året därpå. Sen var det bara att ta upp den på väggen. Ganska massiv pjäs. Och ganska genast upptäckte jag tre tråkiga saker med Philips OLED 806. Det första, det var ju att Android TV är ju otroligt tråkigt. Det är ju egentligen bara den här appen här uppe. Och sen så finns det så vi kan aktivera lite rekommendationer och så från de andra apparna. Men de baseras väl inte riktigt på något vettigt så. Och Philips använder inte Chromecast med Google TV. Den Google TV-launchen som är i Chromecast med Google TV, den använder man inte här, även om det är väldigt likt. Jag har gjort en annan video om skillnaderna och varför jag inte gillar det. Så jag länkar den i beskrivningen. Det andra, det är att den här fjärrkontrollen, den är ju, jag fattar inte, ska det vara så mycket himla många knappar och den är så här allmänt plastig och knapparna är inte så himla trevliga att trycka på. Så man blir inte glad av den här fjärrkontrollen, så enkelt är det. Men det var de två problemen som egentligen inte är så stora, för det går att koppla in en Chromecast med Google TV på TV naturligtvis. Och det går att använda en Apple TV om vi gillar det, och i båda fallen så får vi en annan fjärrkontroll. Men så var det ju det här med en 4-sidig Ambilight som jag har längtat efter så himla mycket. Och här ser ni det nu utan 4-sidig Ambilight. Vi ser här att det är lyser på väldigt bra åt höger, ovansidan och vänstersidan. Men låt oss då gå in i inställningar och aktivera den 4-sidiga Ambilighten här då. Alltså den sista på undersidan. Och vad i hela friden hände här? Det här är inte okej. Okay. Det här är inte 4-sidig Ambilight, det är 3-sidig Ambilight samt någon liten minivariant i botten. Ni som har hoppats på att det skulle bli ljusfest både upp och ner, ni kan bli besvikna. I alla fall jag blev det. Det blir inte riktigt lika tydligt med när vi lägger dit soundbaren där under. Men ja, det här var inte vad jag förväntade mig. Förklaringen är att tekniken ligger i botten på tvn och de Ambilighten, de lamporna som är på undersidan, de ligger närmare väggen då. Och det ska sägas att tvn nu är satt så långt ifrån väggen det går då med det här stället. Så det blir inte bättre än så här. Ångrar jag tvn? Ja,
det gör jag inte. Som sagt, fjärrkontrollen och Android-systemet är ju sekundärt. Det går att lösa med en Apple TV och så. Och hade jag hoppats mycket bättre på Ambilighten. Stör jag mig på det ibland? Ja, lite. Det var garanterat inte det jag förväntade mig. Men jag tycker att det passar så himla bra med en Ambilight-TV här nere. Och detta är ju det den bästa Ambilight-TVn som finns. Eller fanns i alla fall. Nådens år 2021. Dilemmat med denna är att den har bara två HDMI 2.1 igångar. Och sen har den två HDMI 2.0. Och det handlar ju om bandbredd. Framtidssäkra. Det handlar om VRR. Att tvn anpassar sig automatiskt efter hur många bildrutor per sekund som konsolerna skickar ut. Och lite annat när det kommer till spel. Det ska också sägas att det är bara en av de här HDMI 2.1 som har full support för alla spelfunktioner. Så jag har satt min PlayStation på det och så får Xboxen klara sig utan. Och Osmo 2022 har HDMI 2.1 på alla portar och den har också tätare Ambilight. Men så vitt jag vet så har de inte löst så att det blir jämn Ambilight. Så det är fortfarande problemet med att det ser ut så som det gör där nere. Och med det tackar jag här ifrån min lilla källare. Ska faktiskt städa här lite nu. Jag har ingen aning hur hemskt det ser ut här bakom kameran. Men det ska bli surround-test här inom kort. På ett par helt nya högtalare. Vi hörs och vi syns. Prenumerera så du inte missar det. Ge gärna en tumme upp. Hej!